De som verkligen investerar i Tesla, det är inte investera, det är en kult som följer Elon Musk och får upp de här värdena till nivåer som är helt omöjliga att räkna hem. Christer Gardell, välkommen till EFN. Tackar. Vi går rakt på sak här. CVN har ju justerat innehavet i flera stora bolag och jag är nyfiken på vad styr era beslut egentligen? Är det liksom momentum, värderingar eller nya riskbedömningar? Vi gör alltid vad vi kallar forced ranking av alla innehav. Vi har 12 innehav normalt sett. Och de här rankas löpande efter kvarvarande värdepotential. Så om det är någonting nytt som ska in i portföljen så måste vi knuffa ut de som är längst ner. Det är så vår portföljhantering kör. Sen ibland ändrar vi vikterna lite grann beroende på hur mycket vi äger vissa bolag. Om något bolag har gått upp väldigt mycket och kanske utgör 17-18% av portföljen, då kanske vi tycker det är mycket. Och då kan vi trimma ner och sen kan vi flytta om de pengarna lite grann. Mm. Hur har ditt ägande gått i ABB bakifrån i tiden tills nu? Nej, ABB, i och med att det är en avslutad investering så att den har utvecklats fantastiskt bra. Det var ju lite trögt i början där innan det blev ett nödvändigt managementbyte. Och det tog kanske 3 år innan Björn Rosengren kom in. Och efter att Björn kom in som vd i bolaget så har bolaget utvecklats fantastiskt bra. Både vad gäller tillväxt och lönsamhet. Så att totalt sett så när vi tittar tillbaka på investeringen så har det varit en jättefin investering för CVN. Och nu äger ni ingenting? Nu äger vi ingenting. Vi känner att vi håller på att köpa in oss en del nya bolag och i ABB har det finns fortfarande stor värdepotential kvar, men när vi tittar på alternativa möjligheter för vårt kapital så ser jag att det finns mer konkurrenskraftiga avkastningsmöjligheter på annat håll. Mm. Ni missar ju en del pengar så att säga. Det kunde ha blivit ännu mer pengar i den affären. Är det något som du ångrar sett så här i efterhand? Mer robotics då, eller? Just det. Ja, det var ingen dålig affär, men när jag tittar på en avknoppningsmöjlighet så tittar jag på, du har den här momentana normalt sett priseffekten från att du lyfter fram verksamheten och minskar konglomeratet och du minskar konglomeratrabatten. Men min erfarenhet efter att knoppat av rätt många bolag under min karriär så är att den stora värdeeffekten, det är den effekten som sker när bolag står på egna ben, egen styrelse, egen ledning, välriktade incitamentsprogram och bolag blir bättre. För helt plötsligt från att vara en udda fågel så blir det en kärnverksamhet. Den potentialen kan vara 300-400%, den momentana kanske 25%. Och det är lite det vi hoppas på i fallet SKF också. Mm. Ja, för de är på gång att knoppas av där. Hur ser du på den avknoppningen? Du är väldigt entusiastisk. Det är en komplicerad avknoppning. Det är svårt att dra. Det är en del som hänger ihop i bolag fortfarande som måste fungera även efter avknoppningen. Och det har gjort att kostnaden för avknoppningen är rätt hög. Men vi är övertygade om att när de väl kommer ut på egna så kommer det få den här effekten att dels kommer automotive bli mycket bättre och bli mer värdefullt. Men den fina industridelen som har höga marginaler som nu värderingsmässigt smittas av den här underleverantörsaffären mot bilindustrin. Den kommer leva på egna meriter nu och vi ser väl inga större skäl till varför det inte borde värderas upp som Trelleborg ungefär. Så du har stora förhoppningar helt enkelt. Ja, men nu, kapitalmarknaden förändras så mycket under 20-25 år. Så tidigare när vi går tillbaka till 2000 ungefär, så när man annonserade en avknoppning, då skedde den här stora värderesan nästan direkt. Det var så mycket långsiktiga värdeinvesteringar som dominerade aktiemarknaden på den tiden. Nu finns inte de riktigt. Så nu mera så sker värderesan, den sker väldigt nära själva avknoppningstillfället. Så att den värdeeffekt som kom 2 år tidigare förut, den kommer väldigt, väldigt sent nu. Så att med det sagt då så tror jag nog att man ska vara uppmärksam på när väl SKF kommer knoppas av. För då ska jag tro att i närheten av den avknoppningen, det är där en stor del av värderesan kommer. Just SKF vill ju gärna se aktieåterköp. Vad kommer det sig att du vill det?
Jag vet inte vad styrelsen har sagt det, men det är klart att nu kommenterar jag inte vad styrelsen har sagt eller inte sagt, men normalt sett så gillar vi återköp i kassagenererande bolag som är lågt värderade. Och SKF är lågt värderat. Så att har man pengar över så är aktieåterköp ett bra sätt att föra tillbaka pengar till aktieägarna. Även i Ericsson pratas det lite om aktieåterköp. Vad är din take där? Ska man återköpa aktier? Dela ut? Vi får se. Det är klart att Ericsson har en väldigt stark balansräkning. Jag tror styrelsen håller på att jobba med balansräkningen. Kommer säkert kommunicera någonting rätt så snart, tror jag att man har sagt. Och vi får se vad de väljer. Men jag har full förtroende för Jan Karlsson. Han är en duktig återförare av överskottslikviditet. Det har ju skett i Autoliv under alla hans år. Så att någon som kan balansräkning, hur man hanterar det här, hur man återför pengar till aktieägarna, så är Jan Karlsson. Jag har stor förtroende för Jan. Men om jag ändå försöker pressa dig lite, vad vill du där? Nej, jag vill inte skriva styrelsen på näsan, utan jag har full förtroende för att de väger in alla möjliga aspekter och sen kommer fram till rätt lösning. Mm. Gällande Autoliv som du nämner, det var ju sedan avknoppningen av Veoneer så har det varit en totalavkastning på sådär 43% ungefär. Men Stockholmsbörsen inklusive utdelningen har ju gett kanske 120% upp. Hur mycket tålamod har du med Mikael Bratt och gänget? Man har ju jobbat i en tuff marknad. Bilmarknaden har varit tuff i 7 år. Och jag tycker ändå man vässar verksamheten och någon gång kommer väl volymerna släppa lite. Och, så jag tror att vi har en bra värdepotential framför oss. Bolaget är väldigt lågt värderat. Och om vi väl får lite mer volym i marknaden, vilket den borde göra, för vi har varit under någon form av normalvolym i en herrans massa år, så kommer nog den så kallade drop-through-effekten var rätt så stark i Autoliv. Och då räknar vi med att man kommer upp till de här marginalmålen man har satt upp, 12,5%. Men har inte marknaden förstått det här? Eller vad är det? Varför är vi inte där än? Nej, jag tror att det har varit en del besvikelse kring hur marknaden har utvecklats. Jag tycker Autoliv sköter butiken rätt väl, men de skulle behöva lite medvind från marknaden också. Mm. Du, vad är det som gör att vad är det du ser i de här svenska klassiska industribolagen, liksom SKF, Volvo, ABB? De är jättelågt värderade, allihopa. Man pratar om att börsen är så dyr, och när vi tittar på de bolag vi köper som ofta har lite skorstenar på sig, så är de inte högt värderade, utan de är lågt värderade. Så alla de här Volvo, Autoliv, SKF, fina bolag, starka marknadspositioner. Om vi nu tror att konjunkturen kommer stärkas lite grann, så kommer vi nog se en rätt så fin resa för många av de här verkstadsbolagen nästa år, tror jag. Mm. Mer skorstenar framöver? Jag tror man ska inte undervikta skorstenar i portföljen, tror jag. Du, en annan sak som har gått bra, det är ju de svenska bankerna. Hur ser du på värderingen av banksektorn överlag? Man kommer från en situation där värderingen var löjligt låga. Nordea, som är en av världens finaste kommersiella banker, värderas till P7 förut. Vilket är i en lågräntemiljö, det är nästan löjligt. Nu har de värderats upp lite grann, men de är fortfarande väldigt billiga. Man ska komma ihåg att banksektorn värderas till P10 ungefär. Om du tittar på om du tar nordiska banker, om vi då tittar på en annan finansiell sektor i Norden som har väldigt liknande tillväxtförutsättningar, intjäningsmöjligheter och så vidare, det är försäkringsbolagen. De värderas till P22. Och att bankerna värderas till P10 ser ut som konjunkturen stärks nu och så vidare. Räntorna har bottnat ut. Nästa riktning på räntorna kanske uppåt. Så är det väldigt, väldigt svårt att säga att P10 är dyrt. Jag tror bankerna ska gå nordiska banker, för nordiska banker är så mycket bättre än de europeiska bankerna. Jag tror att det finns en värderesa upp mot försäkringsbolagen. Så att det är nog, även fast det har gått väldigt bra i år, så tror jag nog att man ska ligga med rätt mycket bankaktier inför 24-26 också. Mm. Men är försäkringsbolagen snarare kanske övervärderade? Nej, de har legat där. De är stabila, levererar
får tillbaka pengar som bankerna gör. De trasslar inte in sig i en massa dumma investeringar, utan det är, jag tycker nästan att man tittar på karaktäristika på ett försäkringsbolag och en bank, så ser de väldigt lika ut. Enda skillnaden är att den ena värderas till P22, den andra värderas till P10. Ja, intressant. Hur ser du generellt på Stockholmsbörsen och nordiska börserna jämfört med ute i Europa? Värderingsmässigt? Ja. Nej, men jag tycker europeiska börser är inte speciellt dyra. Utan de är rätt rimligt värderade. Sen finns det många delar av börserna som är lågt värderade. Vi investerar i Europa. Jag tittar nu på portföljen innan vi träffades här nu. Så är inför 26 handlas vår portfölj till EBIT multipel 10. Och det är lågt. Och det är fantastiskt fina bolag. Enormt starka marknadspositioner. Bra kassaflöde, bra återflöde till aktieägarna. Och de värderas till EBIT multipel 10 i en räntemiljö som är 1,75 till 2. Det går inte att säga att det är högt värderat. Så jag förstår inte de som säger att börsen är högt värderad, för den är inte det. Nej. I USA finns det ju fickor i marknaden som är extremt högt värderade, men i Europa finns inte de. Det finns några försvarsaktier kanske. Ja, just det. Vi pratade om bubblor sist vi såg så här, och då varnade de även för en betydande krasch på den amerikanska börsen. Hur nära är vi en sån? Ja, men de här bubblorna nu för tiden, börserna är annorlunda, de tenderar ju att leva mycket längre. Så man vet aldrig när en sån här bubbla spricker, men vi kan konstatera att de bubblor vi pratade om förra året, de frodas och lever kvar fortfarande. Vi har Tesla som är världens konstigaste och dyraste aktie. Först skulle man då leverera de här elbilarna som skulle vara värda så mycket och allting, men det blev ju inte så. Men nu är det robotaxis som ska skapa de här värdena. Men de som verkligen investerar i Tesla, det är inte investerat, det är en kult som följer Elon Musk och får upp de här värdena till nivåer som är helt omöjliga att räkna hem. Så att det har varit några släpp i de här värderingarna, men släpper går ner 40%, då kommer det tillbaka 2 månader senare. Men det är sjukt bubbla. Du har bitcoin, till viss del guld också kanske. Du har en del försvarsbubblor. Du har techbubblor som är högt värderade. Och sen har du sådana här kraftigt växande fenomen som private credit, som ingen riktigt vet vad det är. Men det enda man kan konstatera är att det växer med enorm hastighet. Det växer utanför banksystemet. Oklara förgreningar in till banksystemet. Och det är sån här karaktäristika på någonting som är farligt. Den här typen av fenomen, det knäckte svenska banksystemet på 90-talet, början på 90-talet. Och det knäckte det globala finanssystemet 2008. Precis samma fenomen. Så att det är mycket att oroa sig för där ute. Då ska de finansbubblor då, för det är inte bara börsbubblor, utan det är sånt som ligger lite utanför systemet också. Så att det är mycket sånt som, och det har varit, de här bubblorna har ju levt i 10-15 år nu snart. Ja, de har inte spruckit än. Inte spruckit än, och det är oklart vad som ska pysa hål på dem, och sen hur marknaden reagerar på om de väl skulle spricka. Så där är jag lite orolig, framförallt de som är på börsen då, att det finns ingen som tar emot den här tsunami-vågen av säljorder som kommer. I och med att inte de här värdeinvesterarna som gjorde det en gång i tiden, de finns inte riktigt där. Alltså att börsen har aldrig blivit testad på, den nya börsen har aldrig blivit testad på så här riktiga utflöden och släpp. Men det kan nog bli rätt blodigt, tror jag. Ja, så där är liksom en... Nej, men jag tror man ska, nästa år, det kommer bli det här med, jag tror man ska vara försiktig med att ligga exponerad i vad jag kallar aktier eller tillgångar där det kan bli sån här permanent kapitalförstörelse. För går marknaden ner så går allt ner. Men det som har värde, det kommer upp igen. Men det som har luft, det kommer inte upp igen. Så att som portföljförvaltare och som investerare ska man nog fundera igenom hur mycket risk har jag för permanent kapitalförstörelse. Och sen ska man nog fundera igenom det. För jag tror inte att de här bubblorna kan leva
vidare. Jag tror när vi träffas här nästa år, samma tid, så tror jag nog, jag är nästan beredd att sätta skjortan på att åtminstone 2 av de här bubblorna har försvunnit. Vilka är mest sannolika, tror du? Jag tror faktiskt Bitcoin kommer ryka i år. Och sen bara för att jag ska börja tro på marknaden så hoppas jag att Tesla försvinner. Men generellt sett, Europa kontra USA, om man liksom bortser från det här där det finns bubbelvarning, hur ser du på? Nej, men i USA, tar du bort ett antal aktier i amerikanska börsen så ser inte så farligt ut. Den amerikanska börsen är ju alltid högre värderad för bättre likviditet, så det finns ju alltid den är 30% dyrare. Men givet det så tycker jag, om man tar bort det här lilla skiktet, jättestora bolag och väldigt högt värderade, så ser varken, tycker jag, Europa eller USA jättedyrt ut. Finns det några speciella sektorer som du kan peka ut som du känner att det här är betydligt undervärderade, antingen i USA eller Europa? Jag tycker nog jag ser mer klassiska bolag. Non-tech-sektorn ser faktiskt rätt rimligt värderad ut. Jag tänkte prata lite om CVN som det här med aktivismen. Var någonstans skulle det behövas lite mer aktivism just nu, tänker du? Vi börjar bolagsvärlden, menar du, eller? Nej, men det berättar ju inte. Det är det vi tittar på inför nästa investering. Alltså att vi letar ju alltid efter möjligheter att gå in och vara aktiva och förbättra bolagen. Så att vi har vår hemliga lista och den tänker jag inte offentligt gå ut med innan vi tvingas flagga någonstans. Finns det något som du kan liksom, i en liten köttbit åt oss här där du känner att där ni är inne men inte har så att säga, blivit klara än? Nej, men vi jobbar i alla våra bolag som vi investerade i är vi väldigt aktiva. Och i och med att bolagen finns kvar i portföljen så innebär det att vi inte är klara. Genom åren har ju varit en del så att säga, rabalder. Skulle du säga att, att styrelserna generellt sett har blivit bättre på att hantera den här aktivismen då, som ni bidrar med? Jo, men jag tror det aktiva ägandet har blivit ett naturligt inslag i börsen. Och i Sverige är inte det så konstigt, för där finns ju aktivt ägande. Investor är väldigt aktiva, industrivärden är aktiva. Du har Bure, du har Öresund, Creades. Det finns ju en kultur av... Den svenska aktiemarknaden är så annorlunda mot övriga Europa. Här finns en kultur som har funnits sen depressionen, då, när investmentbolagen bildades efter depressionen på 30-talet, med aktivt ägande. Så här är det ju inte så konstigt, men ute i Europa så finns inte samma struktur. Där finns ju inte, det är passivt institutionellt, oftast amerikanskt ägande i de flesta bolag. Så där är ju det aktiva ägandet, det är ett nytt fenomen. Men det är ju inte det i Sverige då. Men jag vet att särskilt Tyskland har ni haft utmaningar, kan man kalla det, med att nå det ni vill. Jag tycker vi är inne i Frankrike, vi är inne i Nederländerna, vi är inne i England och sen Tyskland. Men de har Frankrike, Nederländerna, England, inget problem. Men det här med aktivt ägande och vår investeringsstil är ju nytt. Men vi har varit inne där så pass länge nu så att de lär sig, och där har ju legala strukturer som gör att vår typ av ägande och governance-strukturer som gör att vår typ av ägande fungerar bra. Tyskland är väldigt annorlunda. Hur det är uppbyggt med corporate governance, hur centrala fackrepresentanter sitter med 50% av stolarna i styrelsen. Och där fokus är väldigt mycket på att skydda tyska jobb. Skulle det behövas en, vad ska vi kalla det, revolution där för att det ska... Nej, men jag tror hela, om vi tar på oss den stora tänkarhatten ett tag då, så vi vet att Europa har problem. Jag tror att den svenska modellen är väldigt genomarbetad. Jag tror att när Europa tittar på, det är 3 utmaningar. Det är att effektivisera kapitalmarknaden i Europa, som är oerhört ineffektiv. Effektivisera arbetsmarknaden och sen effektivisera produktmarknaden. Det är EU-idén då, att det ska bli en stor hemmamarknad.
har inte blivit, man trasslar till allting så att det är 28 små krångliga marknader istället. Så man har inte lyckats skapa en hemmamarknad i Europa. De första 2 bitarna tycker jag att det är bara att kopiera Sverige. Kapitalmarknaden, aktieägarkulturen, folk äger aktier, det finns en väl utvecklad riskkapitalmarknad i Sverige. Inget av det här finns i Europa. Och du måste få in en riskdynamik i de här marknaderna. Utan risk blir det ingen tillväxt. Så att det är bara att kopiera Sverige. Även svenska arbetsmarknaden är bra. Det kan man också kopiera in i Tyskland, Frankrike, Spanien, Italien. Och sen måste EU bara göra tvärtom och lägga om strategin och sen förenkla och få ihop allting så att vi har, som i USA, att vi har en stor hemmamarknad. Inte 28 pluttmarknader. Men när vi pratar om EU, hur tänker du liksom kring klimatmål och sån här hållbarhetsrapportering och sånt som ofta nu är på EU-nivå? Är det saker som de ska styra? Jag tycker så här kring allt det. Jag har inte varit inne i ett enda bolag som inte sätter hållbarhet, klimatet och allting i högsta prioritet. Någonstans går det inte att sälja produkter om du är dålig på något av det här. Så det är ett naturligt inslag i verksamheten nu för tiden. Sen ska man nog från reglerarmyndigheterna se till att inte göra så jäkla komplicerat så att du måste anställa 80 000 pers för att producera någonting som ingen läser. Utan där finns en förenklingspotential som är gigantisk. Därmed inte sagt att det är oviktigt utan tvärtom, det är jätteviktigt. Men man bör inte krångla till det så mycket som man gör. Jag tror alla är urtrötta och det skapar ju bara en konkurrensnackdel till Europa. Du kom precis från en tennismatch här och många är nyfikna på det som händer i tennis-Sverige just nu. Du vill satsa 100 miljoner kronor på svensk tennis om förbundsstyrelsen avgår och ersätts. Vad är det du vill uppnå här? Jag är tillsammans med Ulf Rosberg då, som en gammal före detta partner på Nordic Capital. Vi är båda besjälade tennisspelare, vi älskar tennis och vi är lika bekymrade över svensk tennis utveckling under 25 år. Det vill säga för 25 år sedan så hade vi 6 av de 10 bästa spelarna i världen var svenskar. Nu är den bästa svensken tror jag, manliga spelaren är 250. Och med vårt generösa bidrag då vill vi se till att Sverige ska kunna ta tillbaka förlorad mark och bli en stor nation igen. Och tennis är en sån sport att det är en rätt dyr sport och satsa på. Och det behövs mer pengar och svensk tennis har för lite pengar. Så att vi hoppas att vårt bidrag och vi hoppas att flera andra som har de möjligheterna, både företag och privatpersoner, går in och ytterligare stärker till. För 100 miljoner det är en bra början men vi behöver ännu mer pengar. Mm. Om styrelsen inte avgår, om ni får det emot er så säga, vad gör du då? Den här frågan ägs av regionerna och det går på en demokratisk process och de ska välja styrelse och så vidare. Det vill inte jag lägga mig i utan det kommer att ske i gammal hedlig demokratisk anda. Men Ulf och jag har som utgångspunkt att vi vill gå in med det här stora beloppet då för att hjälpa svensk tennis. Förutom tennis så vet jag att du har en bakgrund i basket. Är det sant att du vann junior-SM i basket på 1980-talet? Ja, nästan 1980-talet, 1979. Hur gick det till? När vi slog, jag spelade KFU en central och vi spelade mot Södertälje i finalen. Där för övrigt då Skandias vd Frasse Lindelöf var med i förlorarlaget. Det gillar han inte att höra. Men det finns fler där som har lyckats. Jag vet någon klubbkompis som har gått vidare till NBA och lite sådär va? Ja, från gamla från Nacka. Pelle Larsson. Men hans pappa började spela efter oss. Han är 6-7 år yngre. Och hans son har blivit spelare i Miami Heat i NBA. Hur stort är basketintresset? Ja, det är stort. Jag följer NBA. Vi brukar åka en sväng till USA varje år och titta på basket. Min brorsa spelar VM i basket fortfarande. För gubbar då alltså. Han är din tvillingbror, eller hur? Vi är enäggstvilling. Ja. Vad är ni lika? Hur är ni lika? Nej, men vi är identiska. Enäggstvillingar, vi har identiska strukturer och
Vi har gjort allting lika, men sen flyttade han till Australien då och har gjort samma karriär, även fast han är halva jordklotet borta. Hur ofta ses ni och hörs ni? Nej, vi ses rätt ofta och vi hörs rätt ofta. Vi är bästa kompisar. Till sist här, avslutande fråga. Vad gör Christer Gardell mer av om 5 år? Förhoppningsvis spelar åtminstone lika mycket, kanske det är till och med mer tennis, och förhoppningsvis jobbar jag lika mycket här på CV:n som jag gör nu. Så att jag är rätt nöjd med hur tidsfördelningen ser ut på allting, och jag ser faktiskt ingen större förändring framöver. Stort tack för att du var med i EFN. Tack ska du ha.